Idag ska vi gå till botten med Göteborgs historia. Vi har fått en faslig massa frågor som handlar om Göteborgs grundläggande. Som, vem är den här Göte i Göteborg? Ja, vem är han? Vad hette den första göteborgaren? Glenn. Ja. Är det Glenn? Vad har holländarna med saken att göra? Mm-hmm. Och vem betalade för kalaset? Ja. Det här är frågor som du borde kunna svara på, Håkan. Alltid. Vad hette den första göteborgaren? Johan. Johan, hette han så? Ja. Men borde inte han ha en skulptur efter sig? Vem var han? Johan van Lingen hette han. Han var en nederländare som var den första som officiellt begärde och fick burskap, medborgarskap i staden Göteborg. Okej, så den första göteborgaren är en invandrare? Ja, men det är det väl allihop på sätt och vis. Jag menar, Göteborg innan dess finns ju inte. Okej, men då börjar vi där. Göteborg finns inte. Vad finns? Ängar! Inte träsk. Va? Men det, Göteborg är ju byggt i ett träsk. Jo, jag vet, men nej, det här var jättedumt. Okej. Okay. När man gräver under de äldsta husgrunderna så finns det ängsmark, inte gegga. Så det är ängar och in kommer Göte? Göteborgs Göte. Ah, vem är han? Det är Johans bror. Nej. Nej, det är alltså, nej, Göteborg, det är ju en borg är en borg och den ska byggas här vid Göta älv i Götaland. Och de har en romantisk idé om att härifrån kom goterna, forntidens krigarfolk. Så på tyska får ju stan heta Gutenburg, goternas borg, eller på svenska då Göteborg. Mm. Men det är ju inte goter som bygger, utan det är väl nederländare. Är Johan inblandad också? Om det var nederländare, ja, fast nej, fast kanske mest nej. De vill ha en modern stad och arkitektutbildningen i Sverige är så där vid den här tiden, så de måste ta in utländska krafter. Så det kommer in en del nederländare som ritar och pekar och... Sen vill de in utländska köpmän, så de lockar in inte minst ett gäng från Amsterdam. Så visst finns det nederländare med, men de flesta som flyttar in är ju svärande och muttrande svenskar från Nya Lödöse. Amen. Oj, jag blir så trött. Jag orkar inte flytta mer. Vad kul liv man har, va? Nya Lödöse, vad är det för något då? Det finns ju redan en stad innan som legat ett tag, men den är så svår att försvara. Danskarna bränner ner den hela tiden. Så nu får de veta att marsch, pannkaka, plocka ner husen och flytta till det nya stället. Mm-hmm. Men vart låg Nya Lödöse? Den låg ju där gamla staden ligger idag. Det hörs ju nästan på namnet. Men då försöker vi samla ihop det här. Uh-huh. Vi har alltså ängar. Mm. Vi har nederländare som står och pekar. Mm. Vi har svärande nylösebo. Mm. Och sen är Göteborg på G. Japp. Då har vi bara frågan. Vem betalar för kalaset? Ja du. Västgötska bönder får leverera stock och sten. Ska det grävas så är det knektar som får rycka in och göra det jobbet. Och för de löpande kostnaderna så läggs en massa gårdar under Göteborg. Vadå under? Ja, men alltså, det är en massa gårdar som får veta att från och med nu ska eran skatt levereras till Göteborg för att betala tjänstemäns löner och sånt. Så lönen kom liksom ifrån granngården? Ja, men det var så det funkade. Oavsett om du var präst eller general. Staten hade ju inga pengar, utan du fick veta att skatten från den här byn kommer från om nu går till dig. Okej, intressant. Om vi översätter det här till moderna sammanhang. Ja. Men jag tänker jag som offentliganställd, i samband med att jag anställs så får jag reda på att, ja, vad ska vi säga? Hur många personer? Vad är skattesatsen i Göteborg? 30%? Ja, ska vi säga 3 personer? 3 namngivna personer. 3 namngivna personer ska från och med nu betala in sin kommunala skatt till mig. Ja, och sen får du veta att du ska betala in din kommunala skatt till mig. Då hade du mått, va? Bara som ett exempel. Men har vi svarat på alla frågor då? Jag tror det. Johan. Johan. Men vad heter hans fru då? Johans? Ingen aning. Du vet alltså att det är fler Johan än det är kvinnor som leder svenska börsbolag. Just saying.